Jag hittade Mike. Nice. Ah, fan, kom ut. Vad fan är den då? Vad fan är utgången då? Vems jävla lägenhet? Bra fråga. Jag vet inte ens hur jag själv bor. Jag hittade. Okej. Okay. Men vad fan? Surprise, motherfucker! Jimmy, kom ut. Det blir kul, sa han. Kom, det blir kul. Dödade han? Jag stod med bilen och var aimad mot front door. Fy fan vad ok. Maskinivärt är det? Jag var AFK för fan, jag hörde bara i bakgrunden. Jag tänkte att alla var här ute och lallade. Är du klar, Koffe? Jag startar. Ja, kör! För helvete! Rikt-Marie. Ofta man kan köpa GTA-dollar för riktiga pengar också. Ja. Lite horigt. Vi ska få sno två bilar om man bror. Okay. Ja, de såg helt insane ut. Eller armored trucks typ. Jag ändrade färg på min bil så att den matchar Jimmys gymdojor. Jag har inte hostat någon enda heist så att... Nej. Jag gillar att alla kör mask. Fucking glorious. Fan. Jag ska fan ha. Varför kan jag inte få välja min mask? Jag vet inte fan. Ja, whatever, jag är ready. Ja, jag tänkte också vara orkan. Let's go boys. Fuck him up. Ja, fan, han var... Jag gillar att de kör jävla Klux Klan style med masken. Okej, boys. Ska du sno två? Ska jag... Jävlar, my baby. Du kan ju kolla, prova om det går. Calling. Mm. Fan. Nej, det gick inte under heist. Nej, här. Okej, Jimbo. Let's fucking race. Aight. Jag har inte kört på den igen. Jag älskar att han svänger framför. Det var koffa för jävla bil. Fan, jag tog... Jag tog min sköna, den är inte snabb. Var det den där blåa som jag blåste om, eller? Jag körde fel. Eller gjorde jag? Ja, det gjorde jag. Fuck. Pontus missade avfarten. Ja, jävla piss. Det var fan mycket. Det var en grov miss också. Det var fan jobbig. Ja, det är inte så jävla rätt att komma upp därifrån igen. Jo, kom igen. Men hallå, vi ska bara, det här är ju samma highway som man alltid tar bort mot det jävla... Yep. Det är lugnt. Fan vad bilar stanna var här. Stanna lite innan då så vi blir alla där. Ja, just det. Jag tror att det är ganska långt att köra ändå så. Ja. Jag har 3 kilometer kvar. Finns det så här distance meter nere på kartan nu också. Ser du den i kilometer? Ja. Fan. Undrar om man ändrar det. Har du freedom units eller? Ja. American. American. Pontus kör som en dåre, så varenda bil efter honom. Kvadrat. Det är jag som kör före dig. Jaha, vad fan? Men fan, jag har inte krockat med någon. Nej, men de har nog till efter dig. Nej, men det är längst fram här så är det hur lugnt som helst. Alla kör som de ska, liksom. När man ligger efter till Ponti, då är det så här kaos. Alla jävla bilar svänger, fan. Ja, han pekade finger upp, men jag körde om. Fuck. Jag är nere på tågspåren. Fan, det är
kö här. Not for me. Jag är framme. Ska vi vänta här? Ja, vänta in där. Det står vakter här, precis framför mig. Leroy! Ska vi bara... Vill du med bil då? What the fuck? Jag trodde det var en civilian först. Ska vi bara blästa in eller? På med masken först. Japp, 2-3, kör. Ja, vi kör. Fucking go. Steal the cars. Det här är fan Fast and Furious där. Ja, faktiskt. Det är en helikopter här ovanför. God, ja. Oh, fuck. Nu kör du ner i gropen. Fan vad roligt. Det skär att de poppade typ 20 gubbar runt den när man körde ner i gropen. Jag såg det. Jävla galen. Och sen ligger i luften och bara, fan. Jag såg bara, det var någon som flög jävligt långt, tänkte jag. Om vi booby-trappar Pontis bil och rullar ner i gropen. Det hade varit insane faktiskt, man hoppar ut i luften. Jag tror nog om vi typ... Jag vet inte, använder bilarna som cover och jag vet inte om det kommer komma någon bakom. Men... Ja, om vi typ stannade där uppe där... Så kan vi stå och skjuta ner. Kan ju typ bara promenera in annars. Skjuta allt som rör sig. Stå där uppe. Där. Måste alla åka dit? För att man kan ju typ... Det står vi skulle ju precis här i och för sig. Som man kan... Är ni beredda eller? Det är mer cover för den där bilen. Tänkte jag. Ska vi bara run and gun eller ska vi åka? Jag tror någon tar den där bilen så kan vi stå bakom den. Det är nog jeepen. Jag ska... Fan. Det är bra här. Ska vi köra långsamt? Det verkar inte komma någonting här. Jag blastar upp lite och stannar på kullen. Oh my god. Stannar. Game on nu. Och här ska man ju stanna och stå bakom den här. Det finns en stor sten här. Den här ser superbra ut. Ingen jävla rocket launchers. Nej, jag tänkte ju sula ner den. Vi kan ju snipera dem för fan. Ja, det är fan sant. Där var en jävel. Vi är på väg hitåt också. Going down. Lite längre ner. Oh fuck. Har du käk, Jimmy? Nej. Jävlar, de där bilarna såg... Det är långt att gå ner eller? Ni som är där med. Nej, det är fett. Det är folk i vänster där framme också. Du sitter han bakom bilen, jag försöker ta när hans huvud plockar upp. Det är massa body armor nu. Okej, bra. Det känns som att när vi kommer närmare bilarna kommer det komma massa folk. Ja, jag behöver en av body armor i alla fall. Jag blir skjuten i huvudet om de jävla sig. Det finns hårt också. Okej, hold trekant för att komma in i gun position. Okej, fuck, jag sätter mig i Koffers bil. Okej, let's move as a unit, boys. Jävlar, du har ju en puffra på den. Shit. Ja, han tror det. Håll in i trekant. Nu hoppar man ju i bilen. Oh! Jävlar. Den är bulletproof, det är lugnt. Är du det då? Klarar ni? Ja, vi är på väg. De skjuter ju fan. Det är en helikopter.
en helikopter, men det är lugnt. Jag kan inte göra så mycket, jag har en gun. Det är lugnt, he's down. Nice, två bilar här. Ja, helvete, jag såg inte bilen, jag höll på med helikoptern. Nice. Den verkar kunna flytta det mesta i alla fall. Ja, den här bilen var insane. Tung jävla grej. Fan, den rubbas ju inte ens när den kastar iväg andra på dig. Ja, men det är stort eller tung. Shit, jag tog fett på den här. Håll in X så duckar vi när vi kör. Ja, just det. Ja, bara mitt där. Jävla fitt helikopter. Fuck off. Men du måste ju kunna skjuta med något liten puff. Jävlar! De skjuter rocket så fan. Oh, oh fuck. Vad fan händer? Oh fuck. Oh shit. Boys. Våldtar du? Hold on tight. Har du bältet på dig? Fan, kör du? Ja, fan, jag vill inte vara så nära dem där. Jävlar! Fan vad är det där jag körde på? Jag såg ingenting. Oj, vad fan var det? Från tunnan. Jag gillar att den här skylten är för förstörbar. Den bilen är jorden. Den här bilen slaktar lastbilar med en jävla skylt liksom där. Jag bara, nej. Fan, vi går inte döda den här jävla. Tappade dig precis en dörr. Såg fan ut som det. Nej, alla är kvar. Gå utan Ponti. Oh my god, jag... Ja, där. Jävlar. Alltså, de gör ju inget bra jobb att försöka plocka oss i alla fall. Man kör ju bara ifrån. Då kör jag om inga däck kvar heller, va? Man, helvete. Är du framme nu? Jag är inte nöjd med det. Oh fuck. Det är ditt jobb. Vart har vi vår tunga machine gun bil då som skulle skydda oss? Vi får fan vända typ bara framme då. Jag svänger tillbaka på den här vägen. Fan, alla bilar verkar upp här igång. Alla bilar som blir spannade för vi får på oss. Det är ju masskrock där borta. Det är ju ni. Killa. Backa lite. Jag har dem här. Oh shit! Framför oss! Ja, bra. Fan är han? Han håller fast. Nej. Hemskt dubbelig nu. Det är någon kvar, vad fan är han? Står där vid bilen, är död nu. Okej, okay, take it to the drop off. Det är nu vi voltar och sprängs. Fan vad clean. Fan vad grej, jag tänkte vi fick någon puffra. Ja, det är ju två olika bilar typ. Ni hade ju ett litet... Det är Yakuza. Going in the one without a gun, don't draw attention. Pull the electrics, strip the plating, EMP will go in. Merryweather won't notice the difference. You guys don't need armor in there, will ya? Det är någon som har fett högt på TV:n. Det kan vara jag vet fan. Det kan vara jag också, men min mic plockar ju upp allting typ. Kan vara jag också. Good job guys, jag fick lite panik där. Oh, good job. Shit. Ja. Fan, vilken bra chaufför jag är alltså. Ja, det var flawless. Hade vi haft den där gunnen så hade alla varit döda innan vi kom fram. Men jävlar att det var två olika. Då kommer ju säkert en vara... I heisten kommer ju säkert en vara ram... rammer. Nej, de tog den som inte har någon armor. De skulle behålla den med geväret sen. Nej, den utan geväret sen, va? Ja, vi ska sitta i den utan geväret, men de skulle ta bort armorn också sen. Det är en EMP istället. You guys won't need armor in there. Alltså attackhelikoptern som var efter oss,
sköt missiler på oss. Ja, men vi körde ifrån den. Helt stört.